Okay. Problem listening. Pia Adam o yun, skadela po en suma pengar, so at yun for $200 pengar na. Okay, vi kan börja med den. Genom att skriva att vi har x som det ska fördelas, pengar, det vet vi inte än. Så om vi har $200 av pengarna för Jon och sen för Adam, det är en tredjedel av pengarna. Och sen Pia för konstant, 12 000 bara, är lika med, det vet vi inte. Vad är det för, hur mycket pengar de ska fördela, så det är x. Så x som vi ska leta efter. MGN. Om vi förlänger 7 med 3, det blir 21. Och 3 med 7, det blir 21. Så MGN är ju 21. Så om vi multiplicerar alla med 21, så har vi 21. Multiplicerar med 2x, säger jag nu, genom 7. Addera med 21. Multiplicerar med x, 1x, genom 3. Addera med 12, 21, inte 12. 21 multiplicerar med 1200, 12000 är lika med 21 multiplicerar med x. Så den här blir 3, så har vi 6x. Den här blir 7, så har vi 7x. 21 multiplicerar med 12, den där behöver jag hjälp. Tolv multiplicerar med 21. Det blir 252 000. Är därmed 252 000. Är lika med 21x. Och sen om vi subtrar 13x där, därför att den här hela blir 13. 13x, så får vi 0 är det. 252 000 är lika med, vad blir det? 8x. Dividerar vi båda med 8, med 8. Och sen 24, det är 3. 12, 1, 4, 5. $31,500 kronor. Om det är kronor. Ja, det är kronor. Finns där. De delar på 31,500 kronor.